Fine. Ögen på plats, ögen på plats där. Tätare går, tätare går, tätare, tätare. Nu är du på bakre så mycket, jag vill. Flytta vikten. Så ja, flytta vikten på fram. Våga stå kvar, våga stå kvar. Jobba där idag. Slappna av, våga slappna av också. Kom igen, det ser bra ut. Kom igen. Bra. Variera, kroppen, huvudet, huvudet, bra. Hoppa inte i. Kontroll. Tätare gav, du kör öppen. Så ja. Ner igen, upp och ner, upp och ner. Så ja. Upp och ner. Variera, och så ner. Fler slag, kom igen. Våga med fler slag. Så ja. Stå kvar, block och kontra. Bra, Billy. Följ upp. Rör dig åt sidan. Stå inte framför honom bara och ta emot. Avstånd, avstånd. Nu är du på bakre igen. Nu är du på bakre igen. Håll upp händerna. Där går, där går. Svara. Slappna av, slappna av. Andas, slappna av. En minut kvar, en minut kvar. Upp och ner, upp och ner, upp och ner, Billy. Så ja. Så, så ja. Våga mer, tro på dig själv. Kom igen. Gå åt sidan, gå runt honom. Runda honom, stå inte framför honom. Så ja. Snyggt. Så ja. Bra, Billy. 30 kvar. Ner, ner igen, där ja. Upp och ner, upp och där ner. Det är bra. Hissa dig, upp och ner. Sista 20. Rusa inte in, rusa inte in. Kontroll, kontroll, gå runda honom. Sista 10. Du först, du först. Vänta inte för länge. 5 kvar. Time. Bra, Billy. Svara, svara, våga svara. Våga svara när du har blockat dem. Du känner inte, svara nu. Satsa inte bara på träffarna. De syns, de här singlarna. Upp och ner, upp och ner, upp och ner. Så ja, upp och ner. Det är lösningen, upp och ner. Närmare, närmare. Så ja. Därifrån upp, upp igen. Så ja, Billy. Jättebra, Billy. Kan du följa? Vänta inte. Bra. Upp, upp och ner, upp och ner. Kom igen. Svara, svara. Måste svara lite snabbare. Upp med händerna, upp med händerna. Tight guard, tight guard. Tätt, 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 tätt. Gå in. Våga ta initiativ. Kom igen. Närmare honom. Stå inte på hans avstånd. Närmare. Där, kom igen. Runda honom. Ska vi ta det? Han kommer. Tätt guard, tätt guard. Det händer ingenting. Så svara nu. Boom, boom. Räcker att svara med ett slag. Kom igen, svara med ett slag. Vänta inte för länge. Svara med den här fortfarande. Så ja. Så ja. Så ja. Så ja. Kom igen. Bra.
Våga jobba samtidigt. Bra Billy. En minut kvar. Bra Billy. Lägg vikten på främre. Sätt dig ner lite mer. Mycket bra Billy. Stå inte framför honom. Byt vinkel. Så ja. Mycket bra. 30 sekunder kvar. Mycket bra Billy. Där var det. Snyggt. Upp och ner, upp och ner. Nästa bra. Nej. Nej. Min sista 10 Billy. Svara snabbare Billy där, just i de här slagdöden. Där, kom igen, bra. Ja, det är mitt trycke, han kommer. Time. Mycket bra. Time. Tätare gång. Håll händerna framför ansiktet där. Ja, det händer inget. Våga svara upp Billy, kom igen. Ja, bra viktfördelning, bra. Pressa lite mer, men inte okontrollerat. Ducka undan dem och kom över med skiten. Kom över hans hjälp. Så ja, kom igen. Kropp också. Så ja. Lite bara med, kom igen. Dubbla, svara med två. Bra, ner igen. Sätt dig lite mer, sätt dig i de här kamperna. Få tyngdpunkten på, lägre tyngdpunkt. Sätt dig lite, kom igen, pressa, stäng in honom där. Kom igen, kör. Kom igen Billy. 2 minuter kvar, hoppa inte in Billy, de syns, hoppa inte in. Kom igen. Nej med hakan, sätt dig mer lite, kryp ihop lite mer Billy. Så ja, kryp ihop mer, kom igen. Böj knäna lite mer, gör det tyngre där, kom igen. Stå kvar, mycket bra. Svara med, där ja, mycket bra. En och en halv minut kvar, halva ronden kvar, kom igen Billy. Andas. Japp, du först. Upp och ner. Välkommen. Mycket. Ja, bra. Du måste se. En minut kvar. Bra. Mer igen. Kom igen. Mer igen. Dansa runt lite. Hopp. Så ja. Andra sidan. Så, snyggt. Mycket bra. Våga stå kvar, lite snyggt. Mycket bra Billy. Mycket bra. Svara lite snabbare bara, annars är det skitbra. Nu är det för mycket på defensiven. Kom igen, dansa runt. Stå inte bara och vänta. Hopp. Bra försvar. 20 sista. Runda. 10 sista, kom igen. Böka inte till. 5, 3, 2, 1, time.